Hej, idag ska vi göra en public Daniel och den ligger i Vardenfell och den heter Forgotten Wastes. De ska springa in och visa vad gruppeventet, bossarna och skyshorden är. Så vi sätter igång. Strax innanför dörra kommer du hitta uppdraget. Så vi tar det med. Expect to see anyone else out this far. Not a relic hunter, I hope. Caused enough trouble already. Tithys Nereth. I'm not here officially. Came seeking my sister, but that didn't go as planned. This is where I caught up to Nevina. I begged her to come back, swore I'd make this all right. But I couldn't. She felt so heavy in my arms. The only thing she said, she whispered, "Kill me." I should have listened. Before I knew, my Nevina was gone. Something changed in her eyes. It made my blood run cold. I never even saw the knife. Managed to stop the bleeding. I'm not going anywhere soon. I've lost her. Maybe for good. Be wary. I saw shapes in the ash. Robed figures. That's not the blood loss talking. I don't think. She's wanted. For murder. But it wasn't her. Not my Nevina. Looks that way to most. But it's not that simple. Her mentor bought a statue. A relic from out here. Nevina was studying it. Now he's dead and she's gone. That statue's the only motive. It's the key. Not Nevina. She's too timid. And why kill for it when she could have just walked away? It doesn't add up. That thing brought her here, to whatever's out here. She didn't do this. It did. I couldn't make them out. I just saw them from afar before I spotted Nevina. Seemed to be searching for something. That statue, maybe? Lots of our history is buried in ash. Out here, there was Kogorun, the seat of the Lost House. Traitors against the three who were wiped out ages ago. That statue preserved their evil. Save my sister from them, please. Ruins, tombs, fire, and ash. All forgotten and lost to time. Whatever the relic hunters found here, it was better left that way. Ja, antar det. Ja, vi får springa och se om vi kan hjälpa hans syster då. Så vi springer iväg till första bossen. I den här instansen här så är det ganska mycket fire damage. Det kan jag tänka på. Den är vampyr. Kan det löna sig och döda de flesta? Annars kan de vara lite buggiga att de springer fram och tillbaka och fram och tillbaka. Det ser NPC:n annars. Och det kan vara lite jobbigt. Den första bossen, den har vi här. Det är en drakliknande boss. Kommer att pröva att stunna dig som de andra fiendrar här när han flyger. Så går så tia, när han flyger så släpper du bli stunda. Sen ska han ju inte stå i den där poison-attacken eller kon-attacken heller. Han ger en del damage som står kvar, ja. Men svårare än så är han inte. Sen kan det hända att en del vill springa andra vägen ner här. Men det löner sig att ta vägen upp här och följa uppdraget. Och håll dig uppifrån så är det lite lättare. Annars måste du buffra upp dig när du möter fienden och då kanske för sent. Där var en del döda som tur var. Då släpper vi och döda dem. Som ni
ser de där småflygande drakarna. De kan vara väldigt jobbiga faktiskt. När de stunder en hel tiden. Då får vi gå in här. Cool grej in i det så här katakomber eller den ska kalla det här. Att den inte går på det så här stora stenarna för det är fällor. Då blir det eldamage om den står på dem. Så vi prövar att undvika det. Så sparar en del damage. Ibland så kan det vara lite svårt att se dem som det är. Här kommer det knivar. De ger ganska mycket damage. In här har vi boken. Sen har vi nästa boss här. Den kan vara lite jobbig. Men som regel är han inga stöd brain från flesta. Han kommer pröva att dra dig till sig. Och så får han pröva att äta på det. Då får du bräke fri. Jag prövar inte. Nu delar han på sig. Då är det bara en som är den riktiga egentligen. Men den kan lika gärna pröva att döda alla på en gång. Det är oftast det lättaste. Men det är bara en som är den riktiga bossen. Ser du, nu äter han varann. Så det är den med minst liv där som är riktig bossen. Jag måste inte döda alla. Bara den som är själv bossen. Så det är ju lite coolt med den här bossen här, att han delar upp sig sånt. Nu käkar han upp han där och det gick inte så bra för honom. Ja. Jag kunde ha dödat han fortare, men jag ville att vi skulle se. Han gör de olika attacker. Jag kör det så här. Dungeons är det inte för att få ner bossan så fort som möjligt, utan det är mer för att visa lite olika attacker de gör och sånt. Här kan det löna sig gå runt hörnet och få ner en del, så att det inte blir för många på dig på en gång. Som sagt var, många fiender och många som stunder dig, så är det fort gjort att dö. Här har vi nästa del till uppdraget. Oj, mitt i fälla. Ja, då springer vi vidare. Heavy sack, den låter vi, vet du. Oj. Så blir det en självklart stund där då, under att se stenarna som rasar ner. Här lönar det sig att ta till vänster. Annars måste du tillbaka hit och ta båsen efteråt. Och det vill ni inte. Helst inte springa fram och tillbaka. Stunna i tillägg. Du kan gömma sig bak här. Så blir det lite lättare. Då kommer de fram till dig istället. Då plockar upp loten här. Nästa boss. Den har vi här då. Det är en mag med en jättestor pet. Det kommer bli väldigt mycket eldcirklar på backen, sen ska pröva att undvika att stå i dem. Så håll dig i konstant rörelse. Sen kan den pröva att döda sig samtidigt. Men det är inte alltid så lätt. Vi ser den stora bossen här, skjuter sig av cirklarna som blir lite överallt. Och så har den en cirkel runt sig. Har inte så mycket liv. Går ganska fort ner, men det är väldigt många cirklar du ska undvika att stå i. Så håll dig i rörelse, så går det lätt.
var den här stundningen, den kan vara lite jobbig. Man måste inte döda alla här. Every experience gör det naturligtvis det. Hoppa ner här, så vänder de snart höljan. Det är ganska snyggt att den springer ner över så här på stigar i grötta så här. Det är ganska cool. Daniel sa, ja. Det ser löner sig att få ner. Oj. Ni ser är det väldigt mycket fire damage och det är stunnar och det är explosioner. Så dra på sig för många fiender på en gång kan vara dumt. Bara fort gjort en del. Som sagt var de följer efter det ganska länge. Stå helst inte framför den stora här. Den är mini-mini-bossen. Och släpper en del damage. Skyshotten. Den har vi här. Ta alla. Eller så kan den pröva ta lite fler på en gång. Men dra inte på dig mer fiender än du klarar av. Det är fort gjort en viper om man har för många på sig. Eftersom de stunner en och då är det fort gjort. Här har han rensat redigt han. Ja, då släpper vi och dödar dem. Annars hade vi lite stöpa till här och döda det, säger jag. Här har vi nästa del till uppdraget. Nästa boss är inne över här till höger. Den bossen är här. Så då måste vi dödressera NPC:n först för att bossen ska komma fram. En rug. Inte speciellt svår egentligen. Han kommer hoppa runt så där, lite runt omkring. Kan fort dodge undan och stå inte den stora röda cirkeln runt den. Så denna bossen är väldigt lätt egentligen. Gå bara lite runt. Dodge undan när han hoppar och stå inte den röda cirkeln. Glöm inte lotresera väskor och sånt. Då kan du finna lite bra recept och sånt. Tar du 10 och lotar allting, ja då kan du få väldigt mycket bra grejer att sälja på auktion i tillägg. Men vi springer vidare. Spring hit. Som ni ser är det ganska många folk som regel är instanser så har en problem. Så är det fort gjort att få hjälp till andra. Det är sällan man behöver springa själv om man inte vill. Här har vi nästa del till uppdraget.
Så har den lite lägre DPS är det, så är det inte farligt att gå in en dag. Bra, får den ta hjälp av andra spelare. Så har du någorlunda gear, så går det väldigt fint att göra dessa instanser själv. Nästa boss, den har vi här. Den är väldigt enkel egentligen. De är tre stycken, men de har inte mycket liv. De dör ganska fort. Då var det inte konattacker och grejer, och de andra cirklarna som blir. Så går dessa bossar ner väldigt fort. Pussle här. Då ska den ta första klocka. Nej, vad väldigt vad svårt det var att träffa den klockan då. Där. Då ser du det blir rött i bakgrunden på texten där. Sen är det klocka nummer två. Klocka nummer fyra. Sen tillbaka till klocka nummer tre. Klocka nummer sex. Och klocka nummer fem till slut. Då har du text på hela baksidan här. Det är dessa här som lyser upp. Så du vet att du har gjort rätt. Nästa boss har du här då. Det är en Meg. Med att få en hjälpare som regel. Har en del polattacker. Fick en spell på dig som du ser där. Och då måste du stå still. Och så måste du flytta dig. När han blir borta en röd cirkel. Då kommer han kasta en spell där. No. Sak först, då intresse stora cirklarna. Delar sig som du ser. Ja. Det bara flyttar sig lite i sidled. Så går det väldigt lätt. Han har en del coola attacker och kastar lite speller. Svårare än så är han inte. Glöm inte att ta uppdraget här. Innan du går vidare. Sen har du ju lite krukor. Den kan låta sånt här väl? Nej. Det kunde inte låta. Då springer vi vidare. Då har du tagit alla bossarna. Och då är det gruppevente kvar. Så springer vi ut här. En annan del i grötta, eller hur jag ska säga. Tittar. Ja. Lite coolt. Det är en del cirklar som ni ser, det kommer så här ner från himlen. Mitt i året eller vad det är. Jag likar en dödre ser som är nere detta här. Stora pengar om man kommer hit. Sanja, oj. Tjena, det här exploderar. Jag ska helst inte stå framför den där stora där. Iron attraken. Han har som sagt var damagen rakt fram. Gruppevente. Det har vi här.
det kommer bli väldigt många cirklar som jag inte ska stå i. Det blir ganska många fiender, så det löner sig att ha area damage. Och man håller sig i konstant rörelse. Då går det lättast. Så stå inte still. Nu håller jag på med det här gruppeventet. Håll det uppifrån. Så brukar jag underlätta det. Nu ser det är väldigt många cirklar och strecken inte ska stå i. Det blir hela tiden. Oj, där var det cirklar. Jag har dödat nog många fiender. Ja, då kommer självaste bossen fram. Men det blir många cirklar runt ska stå igen då. Så håll dig i rörelse så går det lättare. Oj, står jag helt stilla. Och när du tog självaste bossen, ja då dör de andra. Du ser det, exploderar överallt. Ganska coolt sånt. Ja, det är häftig animering. Mm. Då har du fått en skill point och kan springa vidare. Så ska vi lösa in uppdraget. Då får vi springa tillbaka till början igen. Bilden så kan ni utforska. Jag tror inte det är så mycket förnuftigt här ute egentligen. Men det kan vara coolt att titta runt lite grann om man vill. Ganska mycket explosioner som ni ser. Ja, blocken hoppar så där för alla andra efter i sten. Lite coolt att vanliga NPC och inte de som är lite större kan göra sådana attacker av. Den kan komma ihåg också att jag ser flame-atronakarna. De exploderar ju när de dör. Så att den tar ett steg tillbaka när den dödar dem. Det viktigaste, håll dig uppifrån och ta inte på dig för mina fiender. Det är väldigt fort gjort att dra på sig för många fiender och dra dörren. Sagt var, de där stunnren och grejer, de är precis som första bossen. Ganska jobbiga de egentligen, när de blir stunna helt ja. Så kommer det lite nya fram. Och pröva att stå bakom denne så släpper du mycket damage.
fyller sin uppdraget. Did you find Nevina? Where? That's her diary. She's been carrying it around for weeks. Never left her side. She's gone, isn't she? That wasn't Nevina. She died here. You fulfilled her last wishes. I don't know that I could have done it, even without the gut wound. Thank you for bringing her peace. Fick vi röra? Ja. Det är en ganska bra set. Stamina set med poison damage. Ja. Det är inte dumt. Så det finns ganska bra sätt att samla i den här instansen. I'll find the truth. I won't let what happened to her happen to anyone else. This will be a painful journey. But thank you for sharing these with me. Did they offer any truth in this madness? Any glimpse of reason? Bloodline? You don't mean... That's impossible. That fallen, disgraced house. That is not who she was. That is not who I am. It can't be. It was some spell the statue held over her. A curse or enchantment placed by these heretics. I hope you're wrong. The truth's too ugly. If these cultists entrapped my sister, who else will they come for? I need to see for myself, but I'm afraid it might be wiser to turn back. Face a truth that could destroy me, or wait for it to find me too. Oh, it's a lot to take in. Three watch over me. I hope I see you again, friend. Detsamma, detsamma. Ja, då springer vi vidare ut ur instansen. Glöm inte att trycka prenumerera och en tumme upp om ni gillar videon, så kommer det fler snart. Hej!